till en liten kanal. Idag så sitter jag här i min säng. Och det första videon jag spelade in så här. Alltså så här i en ny video så. Som 11-åring. Jag fyllde år i lördags och jag ska visa några av mina paket som jag fick. Jag har säkert glömt något. Jag kommer redan på något jag hade glömt. Så, det kommer säkert vara så att jag sitter här i min säng och ska redigera. Så märker jag bara, just det, jag glömde ju det där. Alltså jag kommer säkert att glömma det jättemycket. Men jag ska visa några av mina paket som jag tror jag har fått med alla nu. Så vi kan ju börja på en gång. Och för ni som inte vet, vissa av ni som känner mig, ni vet nog att jag älskar ödlor. Jag har ju en ödelsamling där uppe. Så då fick jag en sån här, din ödla som man sätter fast. För någonting. Förlåt, mina naglar är skitfulla. Men de här sätter fast. Men det här är ingen vanlig för att den här luktar jättegott. Det luktar typ vanilj. Alltså den luktar doftljus. Alltså den luktar helt enkelt jättegott. Och den här kan man sätta fast på till exempel på väggen. Och sådana saker. Fast jag skulle inte göra det. För att den är säkert på ner. Men den fick jag i alla fall. Och sen så fick jag... för ni också som känner mig. Vet ni att jag lever... för gymnastik, alltså man kan inte förklara mycket, jag lever för gymnastik. Då fick jag två halsband. Och ni bara, vad fan har det med att göra? Ska visa er här. Nu har jag lagt ut dem jättefult i den här. Men här har vi ett, där är det så här, ett, det står ju I. Sen ett hjärta, sen står det gymnastics. Så alltså I love gymnastics. Och sen så är det ungefär likadant, fast det här är, ser ut så här. Det är ett hjärta, sen står det gymnastics. I mitten. Och de här kommer från Wish, tror jag. För typ ungefär 10 kronor. Men jag önskar mig dem jättemycket. Och jag fick de här två då. Och jag har tagit jättefina bilder. Nu fick jag ingen fokus. Och det är halsband som jag nu sa, tror jag. Jag vet inte. Men de gillar jag för jättemycket. Och sen så fick jag så här. Pappa, han visste inte vad han skulle köpa. Så han bara gick och köpte något i sista sekund. Alltså va? En bajskorv. Men det här är ingen vanlig bajskorv. Det här är till inget suddigum. Men jag kommer inte ta med det till skolan. Jag kommer bara inte själv sudda. Om jag typ har provat eller något. Så här ser den i alla fall ut. Jättekonstig. En bajskorv. En bajskorv. Det är ingen riktig. Luktar suddigum. Men jag trodde först att det var någonting så här. Men det var till inget suddigum. Så att, tack så mycket pappa. Sen så fick jag alla de här små paketen som jag förmodligen tror att jag glömt rätt många av. De fick jag i en glossybox-låda för jag samlade på glossybox-lådor. Och då är den här jättefina Love. Och då fick jag några paket i den. Jag har säkert glömt jättemånga. I don't know. Och sen så fick jag även mamma och pappa. Som sagt, jag brinner för gymnastik. Jag fick en gymnastik, två gymnastikkläder och ett på gymnastikkorts. Då fick jag den här, alltså jättefin. Jag älskar den här jättemycket. Det är så jätteskönt material. Och här är det sånt tyg. Det är ett träningstyg för engelsk skull från Wish. Och ja, man ser också vart typ rumpan och vart här ska vara musen. Så att det är bra. För nyss, eller innan jag märkte det, då hade jag den så här. Och här är rumpan för att man ser det här. Att det blir så smalare. Och jag har trosor med den här. Och sen så fick jag även en till gymnastikdräkt som sagt. Och om jag visar så här, då kanske ni bara, gud vilken fin. Men här är mycket finare. Det är också träningstyg, så här, det är blänkigt, det är som skinn, det är inte skinn. Sen är det så här, jättefint blänkigt med diamanter och det är inte tyg utan det är liksom riktiga diamanter ifall ni ser. Och jättefin helt enkelt och det är samma sak här man ser. Och ja, den gillar jag också jättemycket. Och sen mina gymnastikshorts. Det är... den här. De här var lite stora för mig. De kom också från Wish. Vad säger man det? Men inte lagt. Och de här passar klara. Men jag ska växa i de här. Och de är också så stretchiga. Och det är rymden som är rosa där uppe. Så jag tror att jag ska föra sig här rymden. Och ja, jättefina. Och om ni nu var det nyss vad som knackade till nu. Men här, jag vet inte. Det är sängen. Och sen går vi över till det jag fick av farmor. Vänta, det är lite saker kvar. Jag fick den här sängen av mamma och pappa. Jag har visat den i min vlogg så jag behöver inte visa den nu. Men sen så fick jag även den här jättefina lampan.
Jag ska visa, jag måste bara ta undan den här. Alltså, också är vad jag fick. Men jag fick den här då. Alltså i jättefina lampan där. Och det är så här man drar så. Och jag har önskat mig en sån. Lite konstigt, men jag har önskat mig en sån. Så jag blev jätteglad när jag fick den. Det är så liksom kul att liksom bara liksom dra i den. Och sen så såg jag nu att jag hade lite mer saker. Jag fick av mamma och av pappa. Men jag tror att typ alla mina stiksaker och det fick jag av mamma. För att hon vet liksom min stil lite mer så. Då fick jag den här. Det är en gymnastikbag som jag kan ha när jag har ägat i skolan eller något. Och den ser ut så här. Den är rosa med gymnast på. Jättefin. Här kan man ha egentligen sin yogamatta. Den är jättebra inuti. Jag använder den här lite till badhuset i söndags. Och sen har jag lite fack här inuti. Och alltså den, jag älskar lukten. Nu har jag köpt väska. Jag älskar lukten. Så den är också jättefin. Oj. Sen fick jag ett gymnastikredskap. Och då fick jag en bom. Den här är jättemjuk. Det här är ingen med ben. Utan den här följer man ner på marken. Det är som en nybörjarbom ungefär. Och jag har lärt mig djur och bland annat på den. Och den här är jättelång. Man följer ut den så. Och den är också jättefin. Och jag älskar den här jättemycket. Jag har använt den sjukt mycket. Och sen så går vi över till det jag fick av farmor. Jag tror jag vet inte om jag glömde att jag fick av dem nu. Eller mina föräldrar. Men jag ska visa det jag fick av farmor. Då fick jag High School Musical skivorna. Det är alla tre. Jag har önskat mig de här. För att jag har liksom ingen skiva så. Som jag kan lägga i min videospelare. Eller vad fan det heter. Jag vet inte. Oj, förlåt. En sån här spelare. Jag vet inte. Den är rosa. Sådär. Nej, ni har nog sett den i mina room tours. Och den jag har liksom som sagt ingen sån skiva. Och då vill jag ha. Och jag älskar låtarna från High School Musical. Så jag till tvåan och trean. Så att den här har jag önskat mig faktiskt. Sen så fick jag snäckor. Låt också konstigt. Men det är jättemycket snäckor. Och de kommer för att i min ödelsamling. Där uppe på hyllan. Då är det fullt med snäckor och bla bla bla. Det är typ 4 snäckor bara. Så det är jättebra att jag fick fler. Då kan jag bara fylla på där. Sen fick jag de här två. Jag samlade i min stora ögon. Och den här ser ut så här. Jättefin liten unicorn. Och den har, vad heter det? Dens födelsedag är den 8 maj. Så då ska vi fira den. Och namnet till den här är Fantasia. Nej, Fantasia. Fantasia. Och jättesöt. Och sen fick jag även den här. Det är en liten nyckelring. Och de här har jag på mina, jag har ju två av de här jättestora. Och då hänger de här med örhängen på dem. Jag vet inte varför. Så det här har vi ett till min lilla giraff. Det hänger redan en unicorn och en, vad heter det, lemur på unicornen. Men då har vi en liten katt till en giraff som vi ska fortsätta. Och den här heter Tasha och fyller år den 4 januari. Och också jättesatt. Så att de här, tack så jättemycket. Och sen fick jag ett par hörlurar. De här fick jag också av mamma och av pappa. Det är jättefina hörlurar. Alltså, jag ska visa er. De är jättefina och de sitter jättebra och är såhär. Alltså skitfina bara och jag älskar de här. Och sen så sladden är jättefin också. Och sen fick jag de här lamporna. Jag ska visa er lite här. De där som hänger där på väggen, de fick jag av farmor också. Och det är såna här. Jag fick i svart, grå och vit. Och jag har önskat mig såna här. Och de blev jag jätteglada för. Och sen fick jag även den här filten. Det är en grå, en jättestor filt. Alltså det här är världens mjukaste material, alltså jag lovar er. Så himla skönt. Och det fick jag också av någon pappa. Och sen fick jag även den här. Fick jag av Rasmus, min bror. Jag har önskat mig den. Jag samlade ju på mina kuddar. Så jag älskar mina kuddar. Jag har den här. Och sen har jag den här. Och sen så har pappa köpt av mig i djurtidningar. En sån här. Någon sån där. Och sen en med jätteformade ögon. Men jag säger gärna tack till varenda emojikudde. Och sen så fick jag av farfar.
Han visste inte när jag fyllde år riktigt, för de har inte så himla mycket koll på det. Mest på namnsdagar har de koll. Och då fick jag så här, han var inne i stan och bara skulle säga grattis. Så han visste inte vad han skulle köpa, så han köpte en jättegod så här choklad, så här happy birthday. De här är väldigt dyra vet jag. Och sen här bara skrev han till Nathalie, från farfar och Irene, min lilla farmor. Och grattis, bla bla bla. Okej, jag knackar upp den här chokladen. Den här chokladen är jättegod. Jag har två rutor kvar. Herregud. Den är jättegod, alltså jag lovar. Nu har chokladen slut. Och sen fick jag även en drömfångare, kan jag på när jag satt här åt chokladen. Där ingen. Och sen fick jag även det här marmortäcket och marmorkudden. Det där. Och jag är klar. Och nu ska jag visa det jag fick av Klara. Jag fick två saker, men jag har inte haft mitt födelsedagskalas än. Förlåt min äckliga spegel. Här, det här skalet, marmorskalet, fick jag av Klara. Och jag tycker det är jättefint. Så lagt sitter mycket Klara. Och om nu var det som hänger här är det mina glasögon. Men de här var lite där. Men ja, tack så mycket Klara. Sen fick jag ut den här väldigt fluffigt litet hjärta av Klara. Som jag har hängt här. I min fina säck. Så att ja, och sen fick jag även 3000 kronor. Och det är av farmor, farfar, Mattias, alltså farmor, nej inte mamma och pappa. Men ja, sen har jag fick 3000 kronor som sammanlagt. Och ja, jag ska. Så det var det som jag kommer ihåg i alla fall att jag fick. Så att jag hoppas ni gillar den här videon, så i alla fall kan ni vara jättesnälla och klicka tummen upp. Ni får absolut inte glömma att prenumerera och att kommentera. Nej. Prenumerera, gilla och kommentera gärna vad ni vill ha för videor. Och nu när jag satt och pillar på datorn idag, så då kan jag klicka på någonting och då står det så här när man kommer in på en YouTube-kanal. Har inga videos eller så här, den här kanalen har inget tillgänglig. Alltså nej, något sånt där. Ja, det står helt enkelt inte några videor. Men det är bara när jag klickar på kanalen. Klickar på videor, alltså på mig, då kommer mina videos komma upp igen. Och jag ska försöka fixa det där, för att alltså nu kanske ni tror att jag inte har några videor att prenumerera. Och det är hemskt. Så att ni vet att jag har videor. Så att hoppas ni gillar den här videon, så att jag ska klicka tumme upp. Glöm inte att prenumerera, så blir jag jätteglad och klicka gärna på ringklockan, för då missar ni ingenting. Det gör ni inte när ni prenumererar. Och kommentera om ni vill ha för videor, för just den kommentar jag kommer få kommer jag göra. Men jag fattar ingenting om boxningskärlen eller såhär, ja, så kommentera du som att jag kommenterar det för mig. Kommentera vad du menar med det. Så att ja, vi har en sån video. Puss, älskar er!